Idag tänker jag snacka lite om Edward Snowden, NSA och FRA-övervakning. Som många av er säkert märkt de senaste månaderna har kommit flera nya avslöjande från Edward Snowden om NSAs övervakning. Men det har även varit snack om FRAs övervakning. Och jag vill bara säga att det här med övervakning, det är ett stort problem här ute. Visst, man förstår att man måste övervaka vissa grejer och så för terrorism och militära hot och så vidare, det förstår man, va? Men att hålla på och övervakna i den omfattning som vi nu fått reda på genom de här läckandet av NSA-dokumenten genom Snowden, det är en omfattning som går långt över vad som behövs för nationens säkerhet. Och liksom det här förvånar ju många folk liksom, att det kommer ut och att de håller på att övervaka så mycket och så, men det förvånar oss inte allihopa. Till exempel jag blev inte så jättefånad när jag fick reda på det här. Jag har alltid haft mina misstankar om att de hör på att övervaka allt och alla mer eller mindre. Och nu börjar det komma ut mer om det, att det är precis så det ligger till. Men problemet är också att så som tekniken går framåt, så förmågan att kunna övervaka folk, det går ju framåt rejält också. Och i dagens läge kan man övervaka folk på ett sätt som man aldrig har kunnat göra innan. Jag menar, till exempel bara en sån grej som det här med, vad heter det, smart Android-telefoner liksom. När du tar ett foto med en sån telefon, då kan du veta exakt var och när du tog fotot. Och likadant med Facebook. Tänk bara hur mycket information de får om en på Facebook. Jag menar, många har ju liksom sin religiösa åskådning på Facebook. Politiska partier de stödjer. Massa olika konversationer man haft med folk och allting. Och de kan få tillgång till allt det här bara så här som ingenting. Och det är väldigt riskfyllt det här. För vad det här betyder är att det, just i dagens läge så har vi ett riktigt stort hot mot personlig integritet och personlig frihet. Och det här hotet växer sig bara större. Och när det gäller FRA och allt det här, då vet vi att FRA har samarbetat med NSA. Och att de kommer fortsätta samarbeta med FRA, med NSA också. Och man ska inte tro en sekund på när FRA-chefen kommer att säga att ja, men vi skulle inte överfocka svenskar och så vidare. Och det är skitsnack. Visst, det kanske inte är dess officiella policy att övervaka svenskar och så. Men vad vet vi? Det är hemlighetsmakeri alltihop. Och tro mig, om USA vill få ut lite information om några svenskar, okej, okay, för oavsett vilken anledning, då kommer FRA mer än glad att ge det till dem. Det kan jag satsa hur mycket pengar som helst på. Det kommer de göra. Och liksom, om vi kollar liksom på den här tekniken då, liksom, om man kollar på mobil. Det de kan göra med en mobil är att om du har den i samma rum som en annan mobil, även om du har avstängt din mobil, så kan de se att om din kompis mobil är på, så kan de ta på den mobilen och börja lyssna av, fast din kompis inte ens vet om att hans mikrofon är på. Och det är bara en liten del av all den teknik som finns i dagens läge. Och det är något som har funnits i flera år, men det blir mer och mer. Och de har ju de här stora mainframesen och så som de lagrar all den här informationen i NSA-högkvarteret i USA. Och då kan de lagra otroliga mängder information. 100 miljontals olika samtal. Du vet, och all den här informationen kan ju i sin tur användas mot olika människor. Det är för vilken anledning de vill. Till exempel mot en politiker kan de använda det för att få till exempel politiker att rösta så som de vill. Och det i hela sig själv, det är ett stort problem. Och om det är någonting som är ett hot mot demokratin, så är det sån här övervakning. För det hör inte till i ett fritt samhälle att ha övervakning i den utsträckning som finns i dagens läge. Tack.